Hej på dig, Stensson. Hej du! Får jag hugga dem där, för de kan ju inte vara nysågade eller sådär. Det får du inte lova. Utan det ska se ut som gammalt, för då kommer man ner på hugga. Ja, det är klart. Så jävligt ut. Thank you.
fram då en så kallad tempestvalinta så här långt som vi har kommit till mittlinjeracet. I ledning då start nummer 6 som är Christer Ljunggren och han leder för Jeff Nilsson. På tredje plats har vi alltså Lill-Christer Nilsson. På fjärde plats Peter Hansson och på femte plats start nummer 7. Du drack för lite. Nu är det bara en rolig där kvar.